Jakob Rinnen, efterlängtad seger hemma mot BK Häcken. Du håller nollan idag. Ta sig igenom i matchen. Vi gör en bra defensiv match. De trycker ner oss ganska så rejält. De är bra kortpassningsspel. Hittar ytorna bakom oss hela tiden, känns som. Vi står upp bra där bak. Vi är fem då. Backlinjen plus jag. Och det är riktigt skönt att hålla nollan. Björnqvist är inblandad i situation. Du står väldigt nära den. Vad tänker du när domaren pekar på straffpunkten? Vad ska jag tänka egentligen? Det var... Han har blåst straff. Det finns inte så mycket vi kan göra åt saken. Fast jag har inte sett den i efterhand. Och även om den är billig eller solklar så kan inte vi göra någonting åt det. Så var det bara att... Nej, vi tar reda på vem som skulle slå, och sen när jag såg att det var han så kände mig säker på att ni skulle slå den där. När man står på läktaren och domaren blåser straff så blir man ju direkt frustrerad såklart. Va? Hinner du ens bli frustrerad eller är du så fokuserad på vad du ska göra när han kliver fram? Det blir väl att man det är en jävla möjlighet för dem att göra mål, så är det ju. Jag har väl bara allt att vinna och de har ju bara allt att förlora i det läget. Så att, det är såklart att man fick känsla av att man inte vill släppa in mål igen, men samtidigt så känner jag mig hyfsat säker på ändå att han skulle slå den där hörnet, och det gjorde han. Djurgården Halmstad 4-2, Falkenberg IFK Norrköping 0-1, ÖSK 2-0. En hyfsad lördag eller? Riktigt bra lördag. Vi har haft resultaten med oss faktiskt hela vägen. Så vi har haft lite tur så, och det får gärna fortsätta så. Vi fortsätter att ta treor så kan det sluta riktigt bra.